För dig som arbetsgivare, för dig som chef, så ser det här ansvaret likadant ut oavsett var medarbetarna befinner sig. Så man kan säga att business as usual. Det systematiska arbetsmiljöarbetet fortgår. Fast det blir ju då lite modifieringar och kanske då att man får modifiera lite grann. Jag tänker frekvens på möten, avstämningar och liksom hur ska man undersöka arbetsmiljön. Men det som är viktigt är att ni ska informera tydligt och regelbundet vad det innebär att arbeta hemifrån utifrån olika arbetsmiljöförhållanden. För om man tittar på arbetsmiljö så kan man ju prata om organisatorisk arbetsmiljö, man pratar mer om de här mjuka frågorna, man pratar mer om fysisk arbetsmiljö, kanske liksom hur är det med, liksom, hur är själva arbetsplatsen utformad rent fysiskt. Och det ska ändå vara tydligt för alla medarbetare vad man ska göra. Alltså alla arbetsuppgifter ska ju fortgå precis som vanligt. Och det är viktigt för en medarbetare att veta vem man ska vända sig till om man behöver stöd i sitt arbete och hur prioriteringsordningen ser ut om det anhopar sig med arbete. Precis som det gör när man är på plats, när man ses. Det finns en hel del arbetsmiljölagar och föreskrifter. Och som ni ser på den här bilden så har vi liksom försökt symbolisera det med ett träd. Där man kan titta att liksom arbetsmiljölagen, det är själva rotsystemet för alltihopa. Och arbetsmiljölagens enda mål det är att förebygga ohälsa och olycksfall i arbetet. Samt även att uppnå en god arbetsmiljö. Och som chef, som arbetsgivare, så ska man vidta alla åtgärder som behövs för att förebygga att arbetstagaren utsätts för ohälsa och olycksfall. Tittar man sen på stammen på trädet så står det då systematiskt arbetsmiljöarbete. Det kommer jag gå in på lite mer, men det är det som liksom man jobbar med löpande under hela året. Hur man undersöker och vad det är man ska liksom fokusera på för att nå ut med sitt arbetsmiljöarbete. Men sen har vi också sakföreskrifter från Arbetsmiljöverket. Det är det som utgör trädkronan när ni ser att det står AFS. Som är då orangea föreskrifter som ni kanske har sett. Och där finns ungefär 80-100 föreskrifter där man går in i detalj i liksom hur vad respektive område, hur det ska utformas. Och då som har vi punktat upp lite grann, det skulle kunna vara då kring hur man arbetar med systematiskt arbetsmiljöarbete som förkortas SAM. Eller organisatorisk och social arbetsmiljö, OSA. Men det finns också liksom tydliga föreskrifter kring ensamarbete, arbete vid bildskärm och då går man liksom väldigt in i detaljer liksom med avstånd mellan liksom när man sitter och bildskärm och så vidare. Så att det finns väldigt mycket detaljer där man kan kika på. Jag pratade ju om liksom just det här att man ska undersöka systematiskt. Då finns ju den här föreskriften som handlar om det systematiska arbetsmiljöarbetet som reglerar själva processen, hur det här ska bedrivas. Och då har vi den här gröna snurran i bilden här. Och man ska undersöka arbetsmiljön. Och samtidigt ska man ju då göra liksom riskbedömningar. Och jag tänker så här att man kan utreda. Det kan ju hända att det sker olycksfall. Några tillbud eller så. Så det är väldigt viktigt liksom i den här undersökningen att man utreder dessa olycksfall, ohälsan. Och när man har riskbedömt, då ska man också se vad behöver jag åtgärda för att förebygga att inte liknande ska inträffa igen. Och sen återigen att kontrollera. Så att den här gröna snurran som ni ser, det är liksom som en så här typisk symbol för liksom det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och det här ska ju då vara en naturlig del av vår verksamhet. Det finns... Nu kommer jag liksom gå in väldigt kortfattat i det här, men det finns väldigt bra information på vår medarbetarwebb om liksom hur, liksom tips och checklistor, hur man ska jobba liksom kring det här systematiska. Och då tänker jag så här, hur ska ni göra som chefer? Enkelt här. Jo, men vi har ju medarbetarsamtal. Dels så pratar man om att man har det årliga medarbetarsamtalet. Men jag tänker också att ni har ju samtal med era medarbetare löpande. Både liksom i grupp och enskilt. Sen har man ju då, som jag skrev den in här, som punkt nummer två då, att man kan ju liksom ha, man undersöker ju då som kopplat till gruppmöten. Skyddsronder
är ju någonting då som man ska jobba med löpande. Och det som kan bli svårt under den här coronaperioden när vi jobbar på distans är: hur jobbar jag med skyddsrond? Jag har ju inte mina medarbetare på plats, alla jobbar på distans. Då finns det tips om att man kan jobba med någonting som heter digital skyddsrond. Och det här är ju någonting då som är liksom nytt, och där man har byggt fram en checklista. Och det är ett företag som är väldigt duktiga på att arbeta med arbetsmiljö som heter Prevent. Så vi på SLU har lagt till den här länken till den här checklistorna från företaget Prevent på vår medarbetarwebb, om man tittar under systematisk arbetsmiljö. För i den här digitala skyddsronden så kan man då både som chef och medarbetare fylla i kring situationen. Olika frågor som är liksom väldigt lätthanterliga där, som jag vill tipsa om. Och om man pratar om riskbedömningar generellt, så är det ju så att man uppmanas att göra risk- och konsekvensanalyser för att förbereda för ändrade förutsättningar. Det kan ju, om man tittar på det i stort, så skulle det kunna vara, säg att det sker en organisationsförändring eller att det ska ske någon större förändring i förändringen med flytt och så vidare. Då jobbar man ju med den här riskbedömningarna. Men man behöver också göra en skriftlig riskbedömning för att identifiera de risker som kan uppstå i samband med hemarbete. Och det här är någonting då som också det finns checklistor för på vår medarbetarwebb. Och de här behöver gås igenom med jämna mellanrum och se till att hålla den här uppdaterad. För det sker ju liksom förändringar i liksom löpande, tänker jag. Men se till att ni håller den aktuell. Och sen är det också väldigt viktigt att ni samverkar med skyddsombud i de här frågorna. Och att alla liksom som berörs av hemarbetare är informerade om de risker som finns och hur man förebygger dem. Och sen så kan jag tänker också utifrån de här förutsättningarna med samarbetet med skyddsombud, så tänker jag att man har en regelbunden kontakt och att man bygger upp det här liksom tillsammans och ser hur vi tillsammans ska kunna hjälpas åt i den här frågan. För att alla skyddsombud, de företräder ju också arbetstagarna i arbetsmiljöfrågor. Så det kan ju hända att skyddsombud får in frågor som kanske inte har nått er. Så att ha en god dialog där och fånga upp frågor som finns. Och vad ska man tänka på då vid hemarbete? Som jag sagt här tidigare då, så är det att ni som chefer har ju även arbetsmiljöansvaret, även om arbetsgivaren eller arbetstagaren har ett hemarbete. Och jag vill bara tipsa er som chefer att ställa frågor. Hur ser det ut? Liksom hemarbetsplatsen, ser den ut? Tips om att det är viktigt att ta pauser, att man byter arbetsställning då och då. Att man kan, det finns som lite tips och tricks hur man kan växa med att man kan både sitta och stå. Vi har fått in liksom tips om att man kan använda, man får liksom försöka vara kreativ och hitta de lösningar som finns där hemma. För man kanske inte har ett höj- och sänkbart bord. Man kanske kan använda en strykbräda, vet jag, vissa gör, för att kunna stå. För det är viktigt, vi vill ju inte heller att vi har medarbetare som sitter och får väldigt problem med både rygg och axlar för att man har en dålig ergonomi där hemma. Och ni som chefer är ju, tänk på att ni är liksom, ska vara förebilder för gruppen. Och jag tänker så här också, att när man jobbar på distans så kanske det är lätt att man jobbar mer än när man skulle ha varit på plats på kontoret. Så ser ni också att ni har medarbetare som jobbar sena timmar, att mejl kommer sent eller så, så kan man alltid gå in och tipsa om att man kan tidsinställa mejlen, att de kanske inte kommer så sent. För att vi har andra personer som sitter och idag så läser man ju sina mejl i telefonen och man nås av den här. Så att, som att man ändå håller koll på att man försöker ändå skilja på det här med att, liksom, att man ändå är ledig på kvällen. Förutsatt att det kanske är så att man har något annat projekt, men ändå att ni tänker på att hela gruppen att ha ett bra klimat där på arbetstiderna. Och som jag var inne på tidigare, informera om bra arbetsställningar, regelbundna pauser, ta lunchpromenader och så vidare. För att det gäller ändå att vi pratar om hållbarhet, att vi ska ändå hålla även fast vi arbetar hemma då. Och jag tänker på det här med ensamarbete och det här med sociala kontakter.
och så vidare. Det finns ju väldigt mycket liksom man kan läsa om det. Men det viktiga är ju då att ni försöker fånga upp signaler när ni pratar med era medarbetare för att se hur man mår. Och så vidare. Om det är någon som behöver stöd i den här frågan. För det är ju också så att nu ska vi ju jobba hemifrån utifrån den här distans. Utifrån coronasituationen och så vidare. Men det som arbetsgivare, det finns ju ingen, ja, men ser vi att vi har någon medarbetare som verkligen mår jättedåligt, då kanske det är så att den här personen ska vara på plats. Det finns ju ingen skyldighet att alla ska jobba på distans utifrån då om någon mår väldigt dåligt av det här. Ensamarbete tänkte jag också bara nämna lite kort. Det finns ju utifrån andra liksom föreskrifter det här att när ska man inte jobba ensam? Och nu tänker jag inte utifrån distansarbetssituationen då. Utan det kan ju finnas arbetsuppgifter som innebär stora risker. Och där man till exempel kan vara ute på fältarbete, man arbetar på vissa labb, man arbetar med djur eller man har tillfällig vistelse i frysrum eller klimatkammare och så vidare. Så där finns det också föreskrifter för när man inte ska arbeta ensam. Som sagt, det här är ju väldigt kortfattat om en stor fråga som arbetsgivarfråga. Men lite kortfattat här också, vem som har ansvar. Att ni har ju då, tillsammans med era medarbetare, så tar ju ni fram mål för hur arbetsmiljöarbetet ska se ut. Och det ställs ju väldigt höga krav för er som är chefer under en sån här situation. Och just att man kanske måste se över att det kanske krävs ett annat typ av ledarskap att förhålla sig till när man inte möter sina medarbetare fysiskt varje dag. Att man får vara aktiv och ha regelbundna kontakter via olika kanaler. Och vara tydliga med vad ni förväntar er och följa upp dem. Och en annan sak som också är väldigt viktigt är liksom med det här med feedback till era medarbetare, och jag skulle ge ett extra slag för att det är väldigt viktigt också att försöka uppmuntra och jobba med positiv feedback under en sån här period. Och den anställde då, för den är det också väldigt viktig att vara tydlig för att kunna må bra och också signalera för sin chef om personen inte mår bra. Och som jag nämnde tidigare, samverkan mellan skyddsombud och chefer. Skyddsombud är företrädare alla arbetstagare i arbetsmiljöfrågor. Och där är det väldigt viktigt då att ni har en god samverkan med skyddsombud. Och lite tips som jag vill ge där då. Titta på vår medarbetarwebb. Det finns jättebra information som hela tiden finns på under det som heter information om corona. Där finns det en särskild sida som är just för er som är chefer. Och har regelbundna täta kontakter med medarbetarna. Och nu känns det som att jag upprepar massa saker här som jag tänker då. Men just det här med samverkan, jobba med digital skyddsrond och gå igenom och uppdatera riskbedömning löpande. Och en annan sak som jag vill också ta upp, som kom upp vid förra tillfället som vi hade den här utbildningen, som inte jag har liksom här i text, det är lite grann, vi fick en fråga då som rör arbetsskadeförsäkring. Vad gäller när vi har medarbetare som arbetar på distans? Gäller vår arbetsskadeförsäkring då som SLU står för? Och det gör den. Och jag liksom printade ut här som jag bara liksom skulle kunna ha som lite stöd. Och det är så att om det sker ett olycksfall i hemmet, man arbetar på distans och den här olyckshändelsen har ett direkt samband med arbetet, då täcks den här försäkringen. Och det skulle exempelvis kunna vara då att någon snubblar på sladden till sin jobbdator. Och som sagt, om det är så, för det gäller den här arbetsskadeförsäkringen, den gäller ju alltid kan man säga att när man är under arbetstid. Så där får man helt enkelt bedöma då, är verkligen den här skadan så kopplat till arbetet? Och så vidare. Så att det är bara bra för er att veta att den gäller. För det skulle kunna vara så att det händer andra saker. Och då är det ju själva den privata försäkringen som gäller.